hard or strong. Tredje gången. Kör ner. Första gången. Kör upp. Tredje gången. Kör ner. Första gången. Huvudingång. Jag tror här är en dörrstängningsknapp. Första våningen. Kör. Nej, jag åker. Släkt. Jag tror det är en dörrstängning. Nej, släktknapp. Men den funkar ju inte. Men det är fortfarande fläktknapp. Okej. Okay. Men det var fläkt i andra. Ja. Det är någon som tar bort.